Extrem. Fredagsmorgon in i programmet på Radio Extrem. Med mig i studion, Sean Banan. Det här är ett allvarligt ämne faktiskt, ja. Rumpor. Så bör man prata om en rumpa i hela världen, då ska det vara den här kära rumpmodellen från Brasilien, Vidagoera. Det är otroligt vackert med rumpor och hit och dit och så vidare. Men får man... Jag tycker inte Beyoncé eller Jennifer Lopez förtjänar så mycket uppmärksamhet för deras rumpor som de får. Mm-hmm. Får de... Snackar hela jäkla världen om deras rumpor, då ska du fan om jag var röv, säger jag. Och de har bara en vanlig rumpa. Jennifer Lopez har ju en saftig rumpa som är fast och så vidare. Men det är inte av den nivån den förtjänar att hela världen pratar om den. Mm. Samma sak med Beyoncé. Hon har världens booty och saftig och fast och rund och stor och grym. Men inte i den nivån där den förtjänar att hela världen pratar om den. Väldigt vetenskapligt sagt. Du är som rumporna skal från Linné. Du kategoriserar rumporna i hela ja, världen. Ja, det ska vara... Ja, det bör... Jag hatar att kategorisera människor. Men... Mm. Jag gör det... Jag kategoriserar rumpor, inte människor. Utan nej, klart. Rumpor, och det är i ett gott syfte. För när människor kategoriseras, då är det ytterst sällan i ett gott syfte. Mm, ja, det är sant. Vilken koppling har du, Sean Banan, till Finland? Min vodka-smugglare. du smugglar vodka? Nej, jag bara skojar. Jag har alltid haft finska vänner, men det, när jag var i Floorfiller så lärde jag känna Karro. Som var finlandssvensk. Aha! Hon vann. Va? Floorfiller. Hur har jag missat det här? Första plats. En finlandssvensk som heter Karro har vunnit Floorfiller i Sverige? Ja, 2006. Min säsong. Okej. Okay. Hon var en riktig... Hon liknade faktiskt Lilla My också. Och jag brukar alltid skoja med henne. När jag brukade ringa som telefonförsäljare så lät jag lite så här. Alltså, hej, jag ringer från Telia. Jag skulle vilja erbjuda dig det här abonnemanget. Du har nappat den där. Du skulle kunna helt brava med en animation. Det gör ju en mumifilm i Hollywood. Ja, där bara Skarsgård med. Och jag kan se ut som Lilla My också om man gör så här. Ni får se det här på nätet efteråt.